Vilken sportpodd. Den gästas av VD och medgrundare Erik Stenfors från kontraktstillverkaren Hansa och vi pratar deglobalisering, hur man flyttar hem produktionen, vad händer med lågkonjunkturen som står för dörren och inte minst vad gör en kontraktstillverkare? Detta och mycket mer. Det tar vi reda ut. Nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna till sportpodden och jag säger välkommen till Erik Stenfors. Välkommen hit. Tack och tack för inbjudan. Det är trevligt att vara här. Du, tack för att du tar dig tiden. Vi ska prata en hel del Hansa. Det är där du är vd, medgrundare. Eh, jag gissar att det är ett ämne du kan ganska väl. Ja, jag hoppas Det men ja, det är jag fullt övertygad om. Sparpodden-lyssnarna är ju aktie och sparnördar. Mm. De brukar gilla när jag har med bolags-vd och representanter. Mm. Men, men ska vi inte bara göra sånt här? din bakgrund? Det är en naturlig start. Visste du någonstans där i mellanstadiet att du skulle starta Hansa? <laughs> Nej, det visste jag inte. Utan jag, jag är tekniker, civilingenjör i botten, då från eh, Tekniska högskolan, teknik, fysik. Jag har alltid varit intresserad av teknik och eh, växelverkat mellan att utveckla produkter och tillverka produkter. Jag mm. eh, också varit intresserad av att starta bolag och utveckla dem. Så Jag har varit med på, på några olika bolag och, och eh, ja, det var det som var mina intressen. Och I övrigt så... Eh, gift har tre fantastiska döttrar. Vi hade faktiskt... Studentmottagningen i fredags för mellandottern. Det är oh. fantastiskt hur. Det är både roligt och, och fantastiskt är både att se hur fort det går när de växer upp. Och, och, och den äldsta, Har den äldsta gått i, i pappas spår? Teknik? <laughs> <Nej>? <laughs> jag är ensam om pratar teknik. Nej, jag bara... <laughs> Runt köksbordet så går de. Men jag har tre döttrar som vi fick på tre år, så det är tripp, trapp, <laughs> <Okay>. <laughs> Ja, det ser man. Ja, de tripp, Men, men vart studerade du själv när du läste teknik? Så jag läste på, på teknisk högskolan, Just det. Ja, och på teknisk fysik då, som är ganska mycket matematik och fysik. Men Sen ägnade jag mig mer åt att utveckla produkter som jag tyckte var väldigt roligt. Ah. Och, och du säger att du har varit med i ett gäng bolag. genom åren. Vilka mm. bolag? Några man känner till? Ja, jag startade bolag redan när jag gick i gymnasiet. Då. Så jag har startat några bolag, och varav tre börsbolag. Och då är det Note, och Wonderful Times och Hansa. Just det. Och det är ju hansa, så du, du är aktiv och verksam nu. När startade ni hansa? När, när klickade ni igång? Då? Och vad var liksom tanken då? Ja, det var i augusti. Jag har faktiskt ett födelsedatum 6 augusti 2008. Ah. Eh, och tanken var väldigt enkel. Det var ju att försöka öka kundvärdet i en bransch som har ganska låg kundvärde konstatshilverkningen som jag då hade erfarenhet från sen tidigare. Eh, och det är väl alltid det som ska vara utgångspunkten att försöka då skapa fördelar för kunderna i förhållande till kostnaden. Mm. Man såg att kontakttillverkare ganska reaktiva. då är det så att de kontaktsverkare kommer per teknologi, så då är det var en som gör elektroniken, en som gör plåtmekaniken och så vidare. Dessutom de spridda över hela jorden, vilket betyder att produktbolagen behöver ha många kontakttillverkare, en ganska komplex global leverantörskedja. Enkel det, varför inte göra en regional komplett leverantör? Just det. Och ska vi bara reda ut kontraktstillverkare? Det är, det är ett bolag med en produkt som de vill sälja till kund men har själv inte produktion. Då mm. går de till en Hansa. Hey, kan ni komponera ihop den här produkten? så att säga? Ja, precis. Alltså, kontraktstillverkare tillverkar, men har inga egna produkter. Utan Det man tillverkar gör man åt sina kunder, och produktägande bolag. Ja. Ja. Och det här var ju 2008 Det var ju en globaliseringsyra, då, och när vi startade Hansa så... Det var många som sa att industrin i Sverige kommer ta slut. Ingen fick kritik för att öppna fabriker i Sverige och den inköpschef som inte varit i Kina och tittat på leverantörer var inte värd sin titel och så vidare så att vi låg då lite före samhällsutvecklingen men det är väl det man ska göra som, som företag och nu har utvecklingen kommit i kapp. Just det. Och det där ska vi hugga tag i sen. Men jag bara tänker så här 2008 det var en mm. ganska stökig period. Augusti ja. startade igång det här. Fanns det liksom tvivel bara här, jag tänkte konjunktursmässigt och allting sånt. Ja, det, det är en intressant fråga. Ja, vi startade då i augusti 2008 och i september 2008, small -lim, liman ja. Och, och det har varit lite av vår, vår framgång för att om du är ett produktägande bolag och har kontaktstillverkare så behöver du egentligen någon knuff för att göra ett alternativ. När hjulen snurrar då vill du egentligen fortsätta med din befintliga setup. Mm. Men på grund av den här krisen då så kommer många att pröva hans och det har väl egentligen varit det som skiljer oss också från gamla kontakt att De är väldigt konjunkturberoende. Just det. Medan vi ser möjlighet att ta marknadsandelar även i en nedgång och sen växa med dem i en uppgång. Ja, ah, okay. och, och Det finns anledning för oss att komma tillbaka till det. Givet det står just nu. Mm. Men, men vad tänkte ni där och då, 2008? Vilka är våran, våran kund? Vilken är kund till Hansa? Vilka bolag... Vill ni attrahera och vilka har ni ser det mer attraherat? Det är också en, en, en bra fråga. Därför att om du är en klassisk kontakttillverkare, om du gör elektronikrättskort. Ja. Då vill du gärna specialisera dig. Du kanske går upp mot försvarsindustrin för att du tänker att då är en chans. Alla hugger om samma byte som elektroniktillverkare och du vill ha då någon nisch där du är lite bättre. Men vi har ju då varit generalister. Så vi har ju kunder från väldigt olika... Vi gör mot gruvindustrin, Sandvik, Epiroc, medtekbolag, G-Healthcare, Getinge. Vi, har, eh, vi gör mot till jordbruksmaskiner, eh, Väderstad, och, och John Deere, Saab vidare. Vi har en, en väldig spridning på våra kunder. Eh, och har inte gått in dem åt en viss nisch. Vi har små produkter. Vi gör Silvas alla kompasser. Om du vet. Ja, okay. ja. Och vi har stora saker. Vi gör konvejersystem som är 10–15 meter långa och väger flera ton. Ja. Men vi har då ingen, ingen typisk kund. Ah, okay. utan Vi tillverkar produkter. Och Det är det som er styrka. också givetvis. Ja Det betyder ju att marknaden aldrig tar slut Nej. och vi inte behöver konkurrera. på samma yta som andra tillverkare. Ja. Men, men eh, ni har ju en slogan, All you need is one. Mm. Och det är ju liksom, syftet är att ni är en helhetsleverantör. Eh, inte bara kretskorten, utan ni kan även göra lite plåtslagning. och lite annat. Mm. Men hur ofta är ni den som producerar hela produkten, eller har ni i sin tur ytterligare... Stakeholder som ni är beroende av? Det är klart, vi är ju inte halvledare, så att vi måste ju få in våra komponenter också. Ja. Men eftersom vi då, vad vi har gjort är att vi har grupperat ihop olika fabriker och skapat små kluster, som vi kallar det, alltså mm. fabriksparker där vi både gör delarna och sätter ihop delarna. Ja. Och det gör ju också att när vi får tag i komponenter som är restade eller bristade på så går det fortare att komma igenom vårt kluster. Så att det är lite som ett formel 1-stopp från, mm. från komponent till produkt. just det, just det, det men, men Innan vi ska hugga tag i nuläget, kan du bara berätta lite? 2008 och fram till idag, finns det liksom milstolpar du kommer ihåg? Mer betydelsefulla milstolpar? i Hansas resa? Absolut. Och det här, jag startade ju bolaget egentligen bara med en idé. Då, en, en bättre leverantörskedja och en powerpoint. Och det är fördelen med det att man kan också gå till ritbordet och, och skissa på det här. Så vi har byggt Hansa i steg. Vi kallar det för faser. och Första steget var ju då att samla ihop olika tillverkningsteknologier så vi blev den här kompletta leverantören. Ja. och Sen 2014 tog vi nästa steg, fas 2. Då var det att lägga ihop de här fabrikerna i vissa områden, och så blev våra kluster. Då vi regionala och kompletta. Och vi hade nått nästan 2 miljarder i omsättning. Med nordiska kunder. för Vi startade här och då tänkte jag, då vi på Europas största ekonomi, Tyskland. Så 2018 bestämde vi oss för steg 3, att etablera oss i Tyskland. Det var en fas som egentligen skulle vara avslutad 2022, nu fick vi pandemi. så Vi har skjutit på det ett år. Men Vi har, vi har byggt upp det här i, i, i steg. Då. Men det, om du frågar det som är betydelsefullt... Ja. Spinna vidare lite på det. Så att, att, att ta ihop fabriker och skapa hög kvalitet och bra leveransprecision det är ju en utmaning. och det har vi lyckats med. Men det som är riktigt betydelsefullt när du bygger ett bolag, det är ju organisationen. Ja. Jag lyssnade faktiskt på en, en, en podd här där det var en företagsledare från Sverige som berättade just om svårigheterna några anställda Vuxit upp till 100 medarbetare, man måste ha ett organisationsschema och så vidare. Den resan har vi också gjort, men vi har ju fortsatt då till 500 medarbetare. 1000 medarbetare. 1000 Nu är vi 2100 medarbetare i sju länder. Oh wow. Och Då måste du satsa på företagskultur. Ja. Så Vi ägnar mycket tid åt vår företagskultur att mejsla ut vilka vi är, vår identitet. med Vi jobbar också väldigt mycket med etiska frågor. Ja. Eh, nolltolerans mot korruption, mot trakasserier, att ingen ska bli skadad på jobbet följer upp det här med, med nyckeltal, vi har vi har medarbetarundersökningar och Så vidare. Eh, som, som du frågar för att som betydelsefullt så har det varit organisationsutvecklingen. Ja. Och, och Det är ju människorna som är allt i din verksamhet, det är ju de som driver verksamheten. så att säga. Men, men, och Jag håller med. Kulturen är otroligt viktig. Ni har ju förvärvat en del fabriker. Mm. Hur löser man kulturen i de lägen? För Ofta när man förvärvar så kommer en kultur med det förvärvet. Vilka bra frågor du ställer. Och så vill man liksom någonstans ja. hitta helheten där. Ja, nu ska du föra. Ja. Jo, det är så här då att när man köper ett bolag så gör man ju besiktning så kallad due diligence och då Just. tittar man på bolaget från finansiell synvinkel, man tittar på det legalt, man tittar på det skattemässigt. Men vad vi gör och som förvånande få bolag gör, fast som jag har hört, är ju en hård due diligence. Vi tittar på företagskulturen, jämför med vår, det för att vi har en decentraliserad organisation. Vi tror på att flytta besluten ut till ut fabrikerna där besluten både blir bättre och motiverade medarbetare som, som då får chansen att fatta sina egna beslut. Och Hamnar man då med ett förvärv med ett toppstyrt bolag, så kommer den kulturen inte att fungera. Så vi tittar noga på just kulturen för att inte köpa fel bolag. Ah, okay. ja. och, och Hur många förvärv har det blivit? Alltså, är alla fabriker förvärvade? eller Har ni, har ni byggt dem från grunden? också? Vi har, vi har gjort... <laughs> All of the above. Alltså, ja. vi, har, vi har startat eh, fabriker från scratch. Vi invigde ja. precis nyligen en fabrik i Estland det senaste året. Vi har köpt bolag som varit, turnaround, som varit i riktigt eh, dåligt skick och haft stora förluster. Och vi har köpt eh, fina bolag. Så Vi har gjort alla de alternativ. vi har sagt att vi ska ligga ungefär 50-50 organiskt och förvärva. Att Vi kanske växer lite fortare organiskt, men någonstans där tror vi att det är bra. Just det. Och Då är det omsättningsmässigt vi pratar om. Ja, ja. Och Tillväxten, alltså. Just det. Uh... Hur, hur såg det ut med börsnoteringen och allting sånt? När, när kom allt detta? Ja Det var en del, nu tog jag bara några få delmål i de här stegen jag pratade om. Men det fanns ju fler mål än så och finansiella mål och så vidare. Och vi hade ett mål för fas nummer två att, att notera oss på First Note. Det gjorde vi och fas nummer tre var att flytta upp till huvudlistan. Small cap där vi är idag. Just det, just det. Uh, och det här All you need is one. Det är ju er slogan. Uh, hur, liksom, det här hänger ihop med kulturen och liksom vilken typ av verksamhet ni vill bygga. Vad, vad betyder det här för dig? Vad är, liksom, vad är budskapet ni vill skicka till kunderna? Ja, du har gått om tid, va? Ja, absolut. absolut. Ja. Layer oss, den, den liksom större strategin. Ja, men så här. Jag tror Det är enklast att förklara det här med, ett, med ett exempel. Ja. Eller kanske ett fiktivt exempel. Och säga att du och dina kamrater, du vill byta bransch. Du och dina kamrater har tagit fram en ny produkt, en, en laddstolpe för, för elfordon. Och Den är mycket bättre än det som finns idag. Och du är självchef. Ja. Och nu har du fått en order på tusen stycken sådana här. Ni finns i en industrilokal, ni har byggt prototyper. Nu är det allvar. och nu kommer du rusande till kamraterna tusen stycken är sålt. Vad gör du nu? Ja. Du måste tillverka de här. Ja. Och, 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 hur ska vi göra nu då? Ska vi anställa folk? Tror vi att det kommer flera order, eller hur ska vi göra det här? Vi öppnar på locket i din landstolpe. Det finns lite kretskort. Det finns lite mekanikdelar, det finns en plåtlåda som ska lackas, kablage. Ja, men vi kan inte hålla på att tillverka själva. Vi måste utveckla nästa generation så vi måste lägga ut där outsourcing. Mm. Och då vänder du det till kontaktstillverkare och då behöver du en per teknologi. du behöver en som är elektroniken, en som är plåtlådan, en som är kablar och så vidare. Så växer det här på, det har gått några år och du är duktig. Och så helt plötsligt så, så ser du att ja men nu sitter jag med tre stora order här i ett drivmedelsbolag. Det kan vara 10 000 stolpar. Tursa jag lämna en offert? Vad händer om jag får orden? Det är ju ganska binärt, antingen får jag den eller inte. Kommer jag få de här kontakttillverkarna och gå i takt? Kommer jag få ut, törs jag, törs jag lova att ni får leveranser? Då kommer vi. Då kommer Hansa och så säger vi så här, men vet du vad? Vi har, du, du säljer på Sverige. Så föreslår vi att du tillverkar i Sverige. Vi har ett fint kluster i Värmland, 450 medarbetare. Där kan vi göra delarna, elektroniken och mekaniken, det vi kallar för parts production. Sen kan vi sätta ihop det här det vi kallar för parts assembly och sen kan vi leverera de här laddstolparna antingen till ditt centrallager eller direkt till din, till din uh, slutkund. Och Du behöver då inte oroa dig, du kan lämna de affärterna. Lyckas du, så kommer vi kunna svara upp mot det kapacitetsbehovet. Mm. Jag säger, då Har vi en affär? Det, det <laughs> låter bra. Det ja. har vi. Ja. Men, men uh... Och då har ju ni löst det organisatoriskt så att ni har den kapaciteten och allt sånt. Hur? Jag ska bara lägga till, du frågade om All need is one. Ja. Och själva idén är ju då att då får du, du får en roll fördelar med det här. För Först så kommer vi att sänka kostnaden mot din gamla eh, setup. Vi har kunder som betalar mer för frakt än de betalar för själva tillverkningen. Dessutom så får du en helt annan flexibilitet. All one. du kan ringa ett samtal till Hansa när du har fått den här orden. Du blir miljöhjälte, du får färre och kortare frakter. Och dessutom sårbarheten. Du behöver inte riskera att ett containerskepp lägger sig på ett kanaler, så får Du inte dina saker. Utan du har lokal, komplett tillverkning till dina kunder. Ja. Det här låter ju hur bra som helst. Ja, <laughs> uh, jag men, tycker men... vi skriver kontakt. <laughs> jag, är, jag är sugen faktiskt. Ja. Jag är lite sugen på att börja sälja här här nu. Ja. Uh, men, men någonstans priset... Uh, det är till och med billigare. Det var egentligen min nästa fråga. Mm. Jag gissade på att det här skulle bli dyrare. Har inte det varit funktionen med att lägga ut produktion på andra delar av världen för att just komma ner kostnadsmässigt. Jo, det har ju varit så. Det är så man har tänkt, och, och inte lyckats riktigt. I början, då som sagt på 00-talet, ja. så skulle ju alla då för att det var en dollar timmen, och det var billigt man skulle köpa. Men så har det ju hänt saker. För det första då så kom, finanskrisen, man började se över sina kalkyler, Man började titta på total cost of ownership. och Är det verkligen billigare inklusive frakt, övervakning, returer Och, så vidare? och Många gånger så är det inte det. Och Sen har du då miljöfrågan. som vi om. pratar Ska verkligen dela få fraktas tusentals kilometer inom Setsa? Vad, vad, vad gör det för klimatet? Vi, vi har trott att vi varit på väg in i en klimatkris, men det har varit fel. Vi är ju inne i den. Ja. Vi ser ju redan nu att något måste agera. Vi, vi måste gör någonting med klimatet. Så det är en annan orsak då till att folk flyttar. tillbaka tillverkning och Sen har du ju också då det här med sårbarheten. det behöver inte vara ett containerskepp. Pandemin är ett bra exempel på när mycket slås ut samtidigt. Just det. Så att det är en trend på väg tillbaka som har varit väldigt stark. Ja, precis, det här med deglobalisering. Mm. Vi ska hugga lite i den. Men det du säger är egentligen att ja, lönetimpriset är lägre utomlands men helhetskostnaden blir ändå högre, för det är så många olika variabler. Ni en one-stop-shop där vi kan liksom få helheten löst. Mm. och Det i sin tur besparar, eh, ger en kostnadsbesparing. Ja, så det, det var en det här att priset skulle vara lägre. och Det kanske var det. också ett tag Men lönekostnaderna jämnas ut och dessutom så automatisering och, och, och robotisering gör ju att prisskillnaden blir mindre. och mindre. och mindre Det gör det lättare och lättare att till och med spara pengar då med, en, med, en, med en lokal lösning. Ja. Och det, innan vi ska hugga på den här deglobaliseringen, för det var just det som jag funderade lite på... att Den här då, eh, personen och teamet som skulle sälja lite laddstolpar och så plötsligt får de ännu mer ordrar och blir duktiga på att sälja. Hur löser ni den kapaciteten? Jag gissar att då, ni har ganska bra automatiseringsfunktioner eller lite liksom dragspels och flexibilitet i er produktion som gör att ni kan skala upp den när kunderna sen kommer och säljer mer igen en fantastiskt bra fråga. Jag ska utveckla svaret lite grann. Det är det som är fabrikörens dilemma. Att du har en viss mängd anställda och det är alltid för många eller för få så att du, du, du har svårt att dimensionera din fabrik. Och därför är du kontaktsverkare. Du försöker då. Få in olika typer av bolag, så att det blir någorlunda jämn efterfrågan. Vi har tagit det här ett steg till. Vi har ju bildat kluster, vilket gör att vi kan dela resurser av varandra. Så det har En person som står bakom CNC-fräsen som också har ett eh, svetscertifikat. Och det, var, det såg väldigt tydligt under, under pandemin, när vi också hade volymer som dök snabbt. att Vi kunde behålla vår personal, vi vår kunde fördela om den i vår fabrik. Och Det är väldigt viktigt för dig då som, som kund. Ja. Så Det värsta som kan hända dig är ju att fabriken försvinner. För Det finns ju mycket kunskap i den. Det den. näst värsta är att de som jobbar med just dina produkter blir uppsagda. På grund av arbetsbrist då. Ja. Men genom att kunna behålla personalen så kan vi också snabbt accelerera. Och det, det var ju ett, pandemin var ju ett V, och det gick ju snabbt upp igen. Och tack vare att vi då kunde tunnla oss igenom det så fick vi också många utmärkelser av kunder. Att vi kunde möta en snabb uppgång, vilket andra hade då lite svårare med. Just det. Och Hur många kluster har ni? Vi har Sex. Kluster. sex kluster. Vi startade i Sverige. det är vårt urkluster. Och sen har vi byggt vidare i Finland, i Tyskland, i Baltikum, Centraleuropa och Kina. Och Kina, då, nota bene, det är tillverkning i Kina för Kina. Ah, okay. Inte för övriga världen. Nej. nej, utan det, är, det gäller att vara lokal även där. Och Kina har varit ett tillverkningsland, men det håller ju på att bli ett kundland. Och det är klart att om du ska sälja till kinesiska kunder, så är det rationellt att tillverka i Kina. Ah. och när startar ni det klustret? Det startade vi för ungefär sju år sedan. Ah, Okej, okay. det är så pass länge ändå. Ja. ja, men det har varit det. Och det, det här är också intressant därför att eh, vi är ju tyskarna också. Mm. Och, och många tyska bolag, den här vågen kom, globaliseringsvågen så sprang. Vi i Skandinavien snabba på, vi har en liten egen hemmamarknad, vi springer snabbt ut i världen. Tyskarna gjorde inte det. De effektiviserade sin produktion och var en av de få som inte sprang till Kina i stora antal. Och nu kommer då folk lommande tillbaka och insåg att det var inte var en bra idé. Så back sourcing, man lägger tillbaka tillverkningen. Nu kommer våg nummer två när man då flyttar till Kina just för att vara med på en stor marknad. Och då har inte riktigt tyskarna den erfarenheten. Så jag har med många tyska kunder där vi kan hjälpa dem att flytta produktion till Kina. Så man flyttar åt ja. båda hållen. Exakt. Även där då för att sälja i Kina. Just. Ja. Ja. Men, men på temat deglobalisering... Det låter ju på dig som att det, är ett, ett, det sker i realiteten att mm. man sourcar hemproduktionen igen efter att den under många, många år har sourcats ut i världen. Ja. Liksom, hur mycket sker det här? Finns det någon, kan man sätta någon siffra på...? Finns det någon liksom känsla för... Eller är det fortfarande bara på marginalen? Efter covid. eller är det verkligen en realitet att man börjar plocka hem stor del av produktionen? Det är en realitet. Ja, det, det finns nog inte någon styrelse, produktägande bolag som inte diskuterar leverantörskedjan. och hur man ska förändra den. Och det har tillkommit ytterligare en dimension efter den här fruktansvärda attacken mot Ukraina när en diktatur anfaller en demokrati. Det, är utlöst. Eh, och det som har hänt nu det är ju att det har spillt över lite mot Kina. Av politiska skäl, så jag har suttit med kunder då som tittar på ska vi ha tillverkning och då handlar det om att tillverka i Kina för Europa. Eh, där produktionen fungerar bra, där du har rätt kostnadsbild och så vidare men av, av politiska skäl så vill du flytta hem tillverkningen. Så det är, en, det är en stor våg och det förklarar också, när alla flyttade till Kina så blev det ju ett kapacitetsöverskott i Europa. Nu har vi ett kapacitetsunderskott för att mycket kommer tillbaka. Ja. Men, men hur tänker du att eh, kinesiska producenter kommer att agera mot det här? Kommer inte det vara igen då? Fråga om pris, kommer inte de pressa det ännu mer? De har ju stor maktskapaciteten att göra sådana här åtgärder. Eller tror du att de har blivit tillräckligt mogna för att hellre då ta hoppet mot att bli en konsumtionsekonomi. De vill ju helst bli det. Och sen, ja. sen har ju de inhemska problem och har du har fastighetsmarknaden. Där som, är, ja. som har problem. Så att jag, jag, jag tror att de är ganska nöjda med omställningen, att med hjälp av övriga världen kunna driva upp Kina till en nivå där de kan utveckla produkter istället för att vara tillverkningsland. Ja, just det. Men, men Kan det inte vara andra delar i världen då, som kommer att bli det där tillverkningsområdet istället. Jo, Jo, det är så det har varit det har ju ja. varit Det ju en flod. fram och tillbaka då. Man har tillverkat i Tunisien, i Irland, i Mexiko... det nu billigast. Men jag tror att man börjar se nu, och, och tillbaka också tillbaka med automatisering, att eh, eh, det vi erbjuder regional komplett tillverkning, slår det mesta. Ja. Sen är det ju en, en teknisk kompetensnivå som också spelar roll. Jag, jag gissar liksom på att det är ganska hög teknisk kompetens i produktionen. Det skulle du, ju säga. du skulle inte säga annat, gissar jag. <laughs> men eh, även den är ju, eh, det är ju en konkurrensfaktor jämfört med övriga delar. kanske. Ja, det det är det ju. Men, men jag tror att eh, kompetensen sprids ganska fort. och ja, det är andra det. argument som är, som är större. Sen finns det ju förstås produkter som ska tillverkas där det är lägsta kostnad. Om du tillverkar Iphone eller någonting i enorma serier, så, så kan det ju vara värt att titta var, exakt var du kan göra det billigast. Just det. Men det är undantagen. Ja. Men den här deglobaliseringen som pågår nu... Det är en faktor, eller ett faktum att bolagsstyrelserna diskuterar sånt här. Vad händer med lagerbyggnaden i det här läget? vi är just nu? Det känns som att många företagare, många liksom produktbolag vill bygga lager bara för att man nu har stått utan möjlighet att kunna sälja i, i två år. Finns det risk att vi bygger lite för mycket lager? här nu? Vad är den känslan som är nere i produktion? Vi har ju den situationen att vi köper ju å våra kunders vägnar ja. så, så att eh, det är ju inte vår risk utan det är kundens risk. Ja. Eh, samtidigt så är det så att det går så fort att vi måste nästan få kartblans och få köpa in från våra kunder. För om vi, vi har inte tid att ringa kunden och fråga om vi kommer över eh, partikomponenter utan det måste vi köpa direkt. Ja. Det är klart man bygger lager. Vi har ju medvetet lagt den strategin och uppmanat våra kunder att och eh, vara med och bygga lager och, och det har gjort att vi har kunnat växa väldigt snabbt och ha en hög leveransprestation. Eh, så du behöver höga lager idag, det är en sån situation. Ja. Men höga lager kan ju innebära mindre produktion längre fram, så att säga. om man nu inte får sålt allt? Ja, det, det kan du det absolut göra, men igen, lagret är ju är kundens lager. Eh, för, för oss handlar det om, om förädlingen, då att, att ja. tillverka delarna och sätta samman dem. Jo, men jag menar Kan inte det vara en risk då att eh, efterfrågan på er produktion minska framöver? Ja, absolut. och Jag tror ju att vi går mot en lågkonjunktur. Ja. Så, så, så det är ju en, en del av det hela. Nu har ju vi haft då fördelen att kunna växa väldigt snabbt under även lågkonjunktur för det är då som vi pratade förut, att man väljer nya alternativ. Just det. Eh, en, så... en generalist istället för en specialist har nischat det mot några kunder. bara. Ja, ja så då, då får vi nya möjligheter. så jag ska inte säga att Vi ser fram emot en lågkonjunktur men jag tror att vi är en av ja. bolagen som kommer att klara oss bäst. Ja just det. Och, och Produktionen, sa ni, idag, den är i både Sverige, Estland, Finland, Tyskland, Kina. Ja, vi finns i sju länder. Sju länder. Pratar åtta språk. Just det. Och, och Är den liksom på en bra plats? Ja. Finns det anledning att fundera på... och liksom Estland är ett nytt, en ny fabrik. Fanns ni i Estland innan? Ja, ja vi, vi byggde en ny fabrik. Ah, okay. ja. Vi hade tur, vi, vi, och det är också ett, kan man säga, en av våra käpphästar. Vi är långsiktiga. Vi har en väldigt bra ägarbas och vi har väldigt gemensam syn på att vi ska tänka långsiktigt. Och när pandemin kom och, och vi föll som snabbast, sa vi att efter pandemin så kommer många söka sig till nya produktionslösningar. så Vi kommer att få ett, en uppgång i, i produktionen så att vi rustade för det och hade ett jättelikt expansionsprogram förra året som vi kallar för Roadmap 2021. Och den här Fabriken i Estland Ja. Den började vi då tillverka före vacciner kom i slutet på 2020 när det såg som, som mörkast ut, och stå inviga den nu i år. Väl en av de få gånger man har byggt i lågkonjunktur och varit klar i högkonjunktur. Ja, imponerande. Mm. och Vilket mod att ta det beslutet. Ja. Sen är det klart, ni, ni ser och förstår era kunder bäst och såg väl att det här låg i korten. Då är ju min naturliga fråga, vad, vad ser ni nu hända 2023 och framåt? Ni märker att det är en lågkonjunktur på ingång. Ja, jag kan säga att jag märker det, men vi tror ju att det blir en lågkonjunktur och, och vi eh, har ju då nästa steg i, i, i beredskap, det vi kallar för steg 4, fas 4 i Hansas utveckling, som inte är annonserat än, så det kan jag inte prata så mycket om. Men, men, det, ja, men det är det som är, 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 står näst. Då. Eh, men eh, jag kan prata lite generellt. Ja. Och då, då tror jag ju att det, det vi ser är en lågkonjunktur och, och, där, och det är också något som är viktigt, att kontraktstillverkare har varit så knutna till konjunkturen. så Om du, du försöka rita en kurva med omsättning... Vår så gick det upp i början på 00-talet, sen så gick det ner på 10-talet och nu går det upp igen, så det blir, det blir som en våg på ett hav. den kurvan Men om du tittar på vår omsättningstillväxt, så är det mer som en stege du lutar mot väggen. därför att Vi har då kunnat ta eh, kunder och marknadsandelar när det har varit kris och sen växa med dem när det har varit bra tider. Så att vi, vi, vi ser ju att en, en lågkonjunktur behöver inte nödvändigtvis vara dåligt för oss. Men tittar vi på längre sikt, några år framöver, så, så tror vi att man måste... Vår röda vår tråd har ju varit kundvärde. Ja. Och Det är det som har tagit oss hit och det är det som ska ta oss i framtiden. Och då ser vi, idag har vi fördel genom att vi kan erbjuda, erbjuda då komplett och, och eh, lokal tillverkning. Imorgon så måste vi också erbjuda rådgivning. Vi ser att vi ser behöver bli mer och mer PT för våra kunder och hjälpa dem att komma i form. Med leverantörskedjan. Vi har en rådgivningsdel i Hansa idag som vi kommer att växa de kommande åren. Och tittar vi På 3–5 års sikt så kommer rådgivning vara en väldigt viktig bit. Menar vi, till våra kunder vad är det för typ av råd man efterfrågar? Om det hjälper att göra om leverantörskedjan, att optimera den efter just ditt behov. Ja. Du är som en patient som går till läkaren och så skriver vi ut ett recept. Och det, det, det beror helt på vad du har för typ av produkter, eh, var du har din FOU-avdelning, var du har dina slutkunder, vad det är för innehåll i din produkt. och Då kan vi tala om, så här tycker vi att du ska sätta upp din leverantörskedja. Så i, idag är det snarare så att ett, bolag, ett produktägande bolag kommer till er och säger vi vill tillverka den här produkten mm. och så säger ni, ja visst det kan vi lösa. Så gör ni det. Medan så att man, Jag förstår att det finns ytterligare nyanser i det, men det du säger är ju egentligen att ni vill också då ta ett mer helhetsgrepp fundera kring okej, okay, vart ska de här produkterna i slutändan. Vem köper dem? Vad har de för, finns det annat som vi skulle kunna dela till, eller ta bort eller justera? Ja, och det, det är ju det som... Jag menar att när vi startar hand så att kontraktstillverkaren är väldigt reaktiv. Du kommer med en ritning och säger tillverkar tusen sådana här och så gör kontraktstillverkaren det. Det behövs en helt annan dialog. Ja. Man måste sätta sig med kunden på kundens sida och diskutera. Hur ser din strategi ut för framtiden? Vad ser du för volymer? Hur ska vi kunna utveckla ditt bolag med laddstolpar? Det är så att du har Tyskland på marknaden så kanske vi ska titta på tillverkning i Tyskland på sikt och så vidare. Ja, just det. Och det här är ju ett steg att växa organiskt gissar jag, att mm. utveckla den här typen av tjänst mot era kunder. Förvärv har ju historiskt sett varit en viktig komponent. Jag gissar att även det kommer att vara framöver, ett, ett till, en, en del av tillväxtresan. Ja, och vi, vi förvärvar ju inte då för att bli större. Vi köper inte vinster eller volymer, utan för att bli bättre. Mm. I en kundvärdet, att kunna gå till kunderna och se dem i ögonen efter förvärv och säga att nu är Hansa lite bättre. Och det, det ser man ju inte de klassiska tillverkarna. Om man elektronik elektroniktillverkare köper en annan, så blir man ju bara större. Det medför inte nödvändigtvis någon förbättring för kunden. Men vi har egentligen tre dimensioner som vi växer i då. Eh, en är då mängden teknologier, där vi fortfarande eh, har nya verktyg. För att lägga i vår verktygslåda. Och vår Sen är det geografier, som när vi då gick ner till Tyskland. Eh, det är väl säkert andra områden eh, på jorden som vi behöver finnas på. Ja. Och sen så är det då kapacitet. Så det är de tre riktningarna som, som vi växer. Men, men Det be, betyder praktiskt praktiken att det blir större, så är det ju. men det är inte mm. syftet. så att säga, utan... Eh... Syftet är det ju att öka konkurrenskraften, ja. och framförallt för våra kunder. så de kan växa, för Vi har ju inga egna produkter, vi kan ju bara växa så fort som våra kunder växer. Ja, just det, det är sant. Så, så ta in kunder och hjälpa dem att växa. Ja. Kan, kan du liksom eh, ge någon så här, Vad är det kunderna inte anlitar er för idag? dag? De när, när känner de att de inte får allting hos, hos er? Ja, men vi, är, vi är ju inte Usain Bolt, vi är ju mer ju Carolina så alltså Vi är mångkampare. och Har du ett behov av en produkt i väldigt hög serie, som är väldigt enkel, då kanske inte vi är, är rätt. Det. Och, och så, vi har inga naturliga konkurrenter. utan nej, vi, har, vi har inte förlorat någon kund. Utan, eller, vi har förlorat en kund, men när vi har gjort det så har förlorat förlåtit till kunden själv. Alltså kunderna ah, och det har ofta byggt ja. på just att man har haft en sån komplex som man har fått nog och sen nu får vi tillverka själva. Ja. Um, och det har inte varit på grund av volym? Att de känner att... Nu säljer vi så pass många att det är värt för oss att äga produkter. Jo men det kan vara det. Att, ja, det du, att, det du, har en, att du har en, en, en sak som går i sådana enorma serier. Så det är rationellt att tillverka själv. Då ska man göra det. Ja. Och då hjälper vi kunder. Vi har till och med kunder att sätta upp sin egen tillverkningsavdelning. Eh, ah, Okej. Okay. Och ni har, inte, ni har inte sålt av delar av er. Av Hansa så att säga. Till kunderna. Nej de har vi inte gjort. Men vi har en kund som håller på att bygga en egen fabrik. Där vi hjälper dem. Eh, på också. Vi, vi, vi vill ju att våra kunder ska lyckas helt enkelt. Ja. Ja. Men, men förvärv... då, eh, Syftet är att, att liksom stärka affären fundera på vart kunderna skulle kunna få ett mervärde. In, ja. och, och då låter det ju som att det inte är de befintliga geografierna som ni är nu. utan det är kanske på andra ställen. Ja, Du går med hoven här. <laughs> ja, nej, men, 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 men det är väl klart, Vi har inte bestämt vår fjärde fas. Men... Jag tror En annan konsekvens av, av utvecklingen den politiska oron är att man kopplar isär ytterligare lite i Europa Kina, och kopplar ihop sig mer USA Europa. Ja. Eh, och Det är väl inte uteslutet att på en, på en femårsperiod så finns vi där också. även om inget är bestämt idag. Ah, just, det, just det. Och Ja, På tal om femårsperiod framåt... Nu, nu har ju du eh, 15 år sedan du sedan startade. Hansa. fyller 14 här, augusti. 14 är det. Eh, vart ser du, om du får liksom blicka ut 14 år framåt. Mm. Vart ser du Hansa då? Det är, ja, men det är lång, lång tid men... Nej, det är både enkelt och, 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 och svårt. Ja. Att, eh, så ska, då kommer vi vara klara med vår fjärde fas, som jag inte kan berätta för dig. Nej, ja. Det är den svåra biten. Den enkla biten är att vi kommer kommit igenom kanske en lågkonjunktur och, och tagit nya marknadsandelar. Vi har utvecklat då vår, vår rådgivningsdel ytterligare, så vi har ytterligare ett, ett sätt att skapa kundvärde. Eh, vi har kanske då etablerat oss på något nytt ställe. Omsättnings tillväxten då. Det tog oss sju år innan vi var uppe i en miljard i omsättning, sen tog det fyra år till andra miljarder. Nu ser vi ut att springa förbi tre miljarder på tre år, så det finns väl alla anledningar att tro att tillväxten också kommer att fortsätta. Ja. Det får vi absolut hoppas. Det är otroligt spännande att höra och det är en inblick, tror jag, som Många investerare och många som lyssnar på Sparpodden kanske missar Man, man ser på investeringar ur liksom de finansiella siffrorna och missar det här underliggande, eh, nere i produktionen. Man får ju liksom genom din blick en ganska bra insyn i hur ekonomin mår, hur den utvecklas. Viktiga trender att ha med sig. Det är globalisering, det är ett faktum. Ja. Det pågår, det kommer att fortsätta pågå. Eh, det betyder inte att all produktion kommer att ske lokalt, givetvis. men, men det kommer att ske mer produktion Mer lokalt. Ja. Eh, och så får man fundera vad det innebär. Ja. Eh, specialisering, generalist. Eh, ni är mer en generalist. Mer liksom mm. anpassningsbara efter marknadsklimat. N när har det missgynnat er? för Det är klart att kan gynna en att vara generalist. framförallt allt nu när det har varit tuffare tider. Att man kan liksom ta kunder och sen växa med dem. Ja. Men när, när har det missgynnat er? Har det missgynnat er? Jag ska inte säga det, för att Just av den orsaken, att vi är en liten udda fågel, så vi menar ju inte att kunder ska välja Hansa, utan Hansa ska välja sina kunder. Vi skjuter inte med hagelbössa, vi har ingen tratt. Som klassiskt i sälj sammanhang, utan, utan vi försöker välja in kunder som vi tror är väldigt bra. Vi arbetar mycket med vår kundportfölj, ja. Ungefär som en investerare jobbar med sin aktieportfölj, för att se till att, att ingen kund heller blir för dominerande. olika branscher. Ingen kund får överstiga 10 i vår säljstrategi. De tio största ska vara under 50 Så att, jag ska inte säga att... Eftersom vi vet kanske till och med bättre kunder vad vi kan göra nytta, så, så ger vi oss på de områden där vi gör nytta. Ja. Ni har en mer diversifierad kundbas ja. genom att vara generalister. Ja. Och större potential också. St ja, absolut. Spännande, Erik. Eh, otroligt Intressant att få eh, ännu mer inblick i Hansas verksamhet. Och Stort tack för att du tog tid komma hit. Till ja, Tack själv. Och Till er som har lyssnat, jag är fullt övertygad om att ni har fått massa intressant information här av Erik. Och ni vet att Vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao!